Chicken corn on the corn can, mama. When chicken corn, so the corn can grow. When chicken corn. Jag är redan borta, men jag kan klicka igen om du vill. En, jag vet då fan. Han fick alla ikoner han kunde få. Aj, jag kan inte. Vad har man köpt? Ja. One city. Two there. Jag tar bakom. Yeah. Oh, det är Stitch och X-Brand 6. Vad fan kom hit? Vad är du, T-spa? Nej, inte. Det är 626 och 624. Ja, titta på dig. En till. Sista låg. Right, 50 HP. Nice. Alltså, va? Underbart spelat. Ja. Nappa. Åh, oh, fitta! Aj, aj, nej! Jag trillar! Jag fuckade upp det helt, alltså. Jag trillar ner på fel sida staketet, så kunde jag inte fly vidare. Det är nästan jag vill begå sudoku bara för att trolla dem. Eller för att det är jättelustigt. Så jag... Hmm. Varför skulle du göra det? Eller för att du... Då får jag 13, 37. Ja, gör det. Du behöver måla eller någonting kanske. Jag har dollar. Let's go! Go. Jag är så död. Nej, tyvärr. Om du inte överlever på grund av tids... Var det en kyckling jag sköt? Ja, fan, det var min 335. En slow pool har en bättre. Det var bra. Boing! Jävlar vad fort det gick! Hallå, två har flytt typ. Du kan typ... Gulla och försökte kniva han alltså. Nej, det var inte. Får jag hamna deget? Det här, alltså... Det kändes gasten ett tag. Man bara... Varje... Vad fan! Varje hörn man går runt. Nej, oh, new boss. Ja, du wins. Det är ingen molly bakom dig. Du har en maid? Vi kör bara här. Ja, det är också. Men det är inte, alltså, det är inte på helt riktigt! Det där är bara inte rättvist. Det var inte rättvist. Snyggt spelat, Nicke. Ja, då har vi wow. New boss. Två toilets. Deploying smoke shield. Bra sommar. Fire in the hole. Va? Smoking. I'm defusing. Helt jävla sura. Alltså, vi är helt jävla snyggt, sura. Kolla allt här. Han har smoken. Smokar även. Akta vatten. Oh, heaven. Jag klickar inte igen. En är brygga. En är heaven. Sista brygga.
Oj, vad fint! Wow. Vadå? Ja, du dödar. Han är dödare där! Oj, oj, oj! Snyggt. Vad fan sa han? Nej, men jag... Man kan ju pricka den. Ja. Ja. Det borde men inte om man är så dålig som Anka. Jag kommer aldrig misstänka att du är här. Jag fucking sprayade, varför gjorde jag det? Du oh, du sprayar en kniv också. Du sprayar en kniv. Jag är låga alltså. Två är låga. Inga är låga. Sista CT. CT. What? Skit inget kit. Ligger på site. Wow, vilka äckliga rundor vi har. Alltså, men vad gjorde du då där? Vad fan var det där? Snyggt spelat. Let's go. Oh, yeah. Nice. Ja, vad det studsade bra då. Ja, hundarna går inte att ducka bakom. På sajt. What the hell? Han var han där. En är på kort och en är CT. Jag checkar det. Där sitter jag. Jag sitter över dig. Du har två torn. Sagan om de två tornen. Alla nu när han går mörkt. Jag behöver hjälp här. De två tornen kan inte gå, okej? Okay? Hallå, vi kan bara gå rakt fram eller åt sidan. Ja. Sista killen. Se till vad han syns. Han är på B och defa. Hallå, så vi går rakt fram då. Han är på B och defa. Ja, jag försöker. Och så nu åt sidan. Yes. Jag måste fly bomben. Nej! Åh jävlar! Bomber är här! Vad är han? Vad hade den? Kom ta mig då. De har inte hört mig. Inte en chans. 70% jag blir död från ingenstans nu alltså. 30% chans. 70% att du klutchar detta. Två i ett skott. Så fint! Det var inte i samma skott, men det var ganska bra odds ändå, alltså. Fucking smuler på min mousepad. Knäckeboll! En är nära på sätt. Eller en bomben är på sätt. Snälla, kom här först. Nej! Jo! Precis när du sa det, det var sjukt att jag var med om. Woo! One minute. Mamma mia.
Let's go! Det är svin. Nej, nej. Ja. Jag går långt. Akta B push också. Ja, en är längst ner på lång. Ja. Taggad. Jag fick inte. En van, eller SWAT heter det. Kan vara höger här liksom. Eller där. Ska vi dra mot B nu eller? Har du inget? Jag måste. Nej, helt om man ligger bra på sig. Sista låg. I can fix this bomb now. Hej, gubbar, what the fuck? Jag droppar en flash till någon som vill ha. Flash. Åh nej, oh my god, jag missköpte. Jag skulle köpa en granat, jag köpte en sån här. Du kan få den om du vill. Vilket mega missköp. Tips korta. Och jag är bäst. Vilket fint OS. Två short. Det luktar inte väl längre. Jag tänker. Gubbar. Ace. De går in B. En går in B. Två går in B tror jag. Och en var lång hus tror jag. Lev. Jättebra. Bomben är B-plats. Yes, jag hoppas jag kan ta kon. Tack. Ja. Ah, nej. Fucking skit alltså. Det är sagt. Nej. Men det är nog båda där för han plantar in. Jag flashar. Kom bara. Mitt på sätten. Nej då. Nice! Va? Jalle, let's go! Mannen! Ja, vi vet. Luta granaten först, vi är svinfattiga. Jalla, vad fan! Sting, fan. Nej! Det är bra, Lex, det är bra. Ja, det spelar ingen roll. Förra rundan var ju dina exits faktiskt värdefulla. Ja, men det är kul att se dig sätta skott. Det händer inte så ofta, liksom. Va? Vad var det för jävla roast? Så får jag ta upp den. Ja, en, två, tre banan. Hjälp! Båda banan. Ah! Jag har det. Åh, jävlar vad han dödade mig. Var kom han om? Han pickar. Inte. Make for fuck's sake. Och nu kommer du bli ägd. Va? Varför blir du inte ägd? Hill? Bomben är B. Lev nu Hill. Lev nu Hill. Åh! Hill kan inte annat än att leva. Död. Fan, jag bara mål. Make a magic. Jävlar. Han börjar död. Sista borde vara låg då. Jävlar. En echo. Han är inte så feg, Grim. Äg dem bara. Åh! 94. Åh, space. Går upp. Han är uppe, Conan nu. Död. Död, ja. Bra. Kommer mot B. Det var en till. Jag kommer monster nu. Jag har inte clearat B. Det är en sight. Förlåt. Jag på vilken kuk han är som sitter kvar där när jag går in och dör. En är konne och en är kort. Eller vad säger jag? Banan. Sista banan mot A. En bank. En ny bank. Jag målar honom också. Ja, det var på det.
Eller upp då. Det var. Vad hände? Spade! Fuck, spade!